Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Ja, det är fint. Jag har spelat boll så jag är tränad nu. Alltså, ja, ja. Men du drog med det regnet? Ja, men det försvinner strax så vi kan gå ut. Mm, jag hoppas verkligen det. För att du har någonting som jag inte ens visste om fanns för ett par veckor sedan. Då var jag hemma hos en kille som hade en DKV. Och du har ju också en DKV, men det här är lite speciell DKV. Ja, det är ju en DKV 1000 SP, 1960 årsmodellen. Man tillverkade ungefär 6000 exemplar av SP. Och denna är en ganska tidig modell. Den är någonting på 1300 i serien, något sådant. Man kallar den för Europas Thunderbird. För den har ju fene, och om man tittar på en Thunderbird och jämför den med denna så finns det rätt mycket likheter med fenorna bak och ja, modellen som sådan. Jag köpte den som ett renoveringsobjekt. Renoveringen har tagit nästan 4 år höll jag på med den för att få den i det skick som den är. I början körde jag ju mycket mer, då blev det kanske 50 mil om året. Förra året körde jag faktiskt inte mer än 7 mil. Och i år har jag väl ungefär 7, ja, kanske. Det kan bli 10-15 mil i år också. Men hur kommer det sig att det blev DKV då? Ja, det är ju för att min far samlade på DKV. En DKV han ägt nog sedan någon gång på 30-talet. Oj! Det var första gången han och hans pappa köpte en DKV. Och sen har han haft DKV när han blev pensionär. Jag renoverade han upp min farfars, eller hans fars, DKV, en 53a, tvåcylindrig, som då hade stått i många år avställd. Den renoverade han upp som första bil. Sen har han skaffat på sig undan för undan. Så han har, jag tror, 7 eller 8 DKV. Och sen då fattades den här SP:n i samlingen. Och så lyckades jag hitta den i Jönköping, eller Månsarp utanför Jönköping, i mycket dåligt skick. Där hämtade jag den. Då gick inte bilen att rulla, utan vi fick boxera ut den med en traktor och sen hålla på med den så vi fick upp den på en biltrailer. Och när jag köpte den, då var den målad i en ljusblå Volvo-färg som såg bedrövligt ut. Och sen hem, och sen började renoveringen. Började med att lyfta av karossen från ramen och började renovera ramen, motor och bromsar, byta bromsrör och lacka och göra ramen i ordning. Batteriet hade man inte tagit bort utan det hade suttit kvar och frusit sönder, så batterisyran hade runnit ut och ner över ramen och alltihopa. Och så var det råttbo lite överallt uppe här vid säkringarna. Och motorn gick ju inte runt, den satt ju fast, så där fick ju bli renovering av motorn ju. Nu med vevaxel, kolvar och byta kolvringar och hona ur cylindrarna och göra den i ordning. Det tog en vinter och sen andra vintern, då började jag med karossrenoveringen. Göra plåta och svetsa och få dit det. Det var ju rosthål lite överallt längs trösklar och hjulhus fram och bak och uppe på skärmarna var det hål. Sen tredje vintern plockade jag ihop alltihopa och besiktade den innan jag hade lackat den. Så jag plockade ihop bilen först och körde den i ett par månader så jag visste att allting fungerade som det skulle. Sen plockade jag ur rutor och allting ur den och lackade den. Min firma i Kalmar som har lackat den. Och den är lackad i den färgen som den var när den var ny. I rätt färg så att säga. Och sen har ju lackerarna som har lackat bilen har gjort ett väldigt fint jobb. De har ju lackat grunden sen för att det skulle bli jämnt och fint. De hade bilen nästan ett helt år hos sig. De började lite försiktigt när de hade lite lediga stunder och skulle göra det. Men sen till slut fick man ju ta tag i det riktigt så att den blev färdig. När jag köpte den så fanns inte stötfångare eller någonting sådant till. Utan det har jag fått tag i på en kille i Stockholm som hade fram- och stötfångare. Det var nämligen så att småpojkar hade haft bilen och lekt med och kört med den i skogen innan den ställdes in i det här garaget. Som lite, ja, de hade kört mot träd och lite, så den var bucklig och sen totalt upprostad i karossen. Så det är mycket jobb nedlagt. Det som är löst på bilen är ju motorhuv, koffertlucka och dörrar. Allt annat är ju tändspacklat ihop med kaross, och karossen är hel i ett stycke kan man säga. Men hur länge fick du leta efter den här då? Ja, jag första SP:n jag skulle köpa var jag nog inte mer 17 år gammal. Det var i Borås.
fanns en SP och jag var väldigt sugen på att köpa den. Men jag hade inte körkort då, utan, och det var fel på kopplingen på den, så jag hade kunnat köpa den ganska billigt. Men då var min syrras gubbe med och han tyckte, vad ska du ha en sån bil för? Det är ju ingenting som du tycker är roligt att ha att köra med. Så det blev aldrig någon affär. Så man kan säga sen 67 kan man säga, har jag nog letat efter en SP. Vet man hur många det finns kvar? Ja, jag har inte koll på det, men när man är på DKV-träffar så brukar det ju komma en 3-4 stycken. Och så där ibland så finns det en i Norge, en cabriolet. Oj! En röd SP, 1000 SP cabriolet. Den är fin. Så jag skulle kunna tänka mig att det kanske finns en 10-15 stycken i Sverige. Men det som finns mest av i DKV, det är nog 36. Det hette de ju fram till 1000 kom då 58. Och sen efter 58 blev det ju DKV-1000 och de är nog de som finns flest av. 61, 60, 61, 62 kan jag tänka mig. Och så lite F12 finns det ju med. Och Junior fanns ju rätt många. Men hur är det för tag på delar till en sån här gammal bil då? Det som alltså DKV-1000 delar passar ju i bilen, för det är ju den är byggd på den ramen, DKV-1000. Och hemma hos farsan finns nog ja, i alla fall kanske 30 DKV-motorer. Han har samlat under alla år. Och hjulställ och bromsbackar, hjulcylindrar. Så det var inga problem. Ja, det var bara att gå hem i hans lager och leta efter grejen. Så att, Är din pappa aktiv fortfarande och kör eller? Nej, han kör inte längre. Men han körde till dess att han var 101 år. Körde han bil. Sen, och nu fyller han 103 i september. Så att han har inte kört de sista två åren kan man säga. Tänk om man får köra bil till man är 101, va? Ja, det är bra. Det är ju en trecylindrig tvåtaktsmotor på, jag tror att antingen 63 eller 65 hästar eller något sådant. Det sitter ju en dubbelpotsförgasare, en Solex. Och på den vanliga DKV:n så sitter den vanliga enkelpotsförgasaren. Och luftrenaren, och det är lite annorlunda här. Och sen har man värmelement här bakom på en vanlig DKV. Då sitter värmen ihop med kylaren som man tar in i kupén, men här ligger ett eget element där. Den är ju lite annorlunda, fläkten sitter vid sidan och sen har du denna SP:n har ju vattenpump. Det har ju inte en vanlig DKV-1000. Den har ju självcirkulation, utan här ligger ju kyla och element så lågt så att man måste ha en vattenpump som pumpar runt vattnet. Det var väl egentligen det här systemet som DKV hade med tre tändspolar och tre brytare, det systemet att motorn gick, man sa ju alltid att DKV:erna gick jämnare än vad Saabs tvåtaktare gjorde. Det var en jämnare, finare gång i DKV-motorn än Saabs. Och jag tror det hade lite med det här med tändsystemet att göra, att man kunde ställa tändningen mer rätt för varje cylinder. Sen har jag hört, men jag vet inte om det är sant, att man tog de motorerna som var finast gjutna i kanaler och sådant. Och som var finast så tog man just till SP:n, de motorblocken, och byggde, för att då fick man ut lite mer effekt ur själva motorn. Och så är den ju besiktad en gång för alltid numera, eftersom den är så gammal. 50 år äldre, då behöver man ju inte besikta sig mer, utan man får försöka underhålla det. Jag har ju inte alltså för avsikt när jag renoverar mina gamla bilar, och min avsikt är ju inte att köpa massa nya grejer och plocka dit, utan jag försöker ju använda de grejerna som tillhör bilen som så mycket som möjligt. Därför har jag inte såna där grejer som såna här listor här på sidan. De är ju lite avskavda och sådär, men det är ju tidens tand som har tagit på det, och då tycker jag att man kan ha det så. Likadant inredningen är inte heller den allra bästa, men jag har gjort tvättat och gjort den i det skick jag tycker, ja, så bra man kan göra det, och så tycker jag man kan ha det så. För då har ju bilen sitt ursprung kvar från början, som den hade från början. Men det är inget baksäte på den här? Nej, det kan man inte kalla det för. Det är som en liten träbänk. Korta ben, så då? Då går det bra. Mm. Stötfångaren bak är inte original. Den är tagen från en DKV F102. Så jag har kapat ur den lite grann här för att den skulle få plats. Men bredden var bra. Jag har inte fått tag i originalet. För originalet gör en sväng ut så här för att skydda, om du tänker dig, skydda baklyset. Utan stötfångaren så var så lite så här. Så därför har jag gjort denna stötfångaren.
dubbelväxlad. Ettan är synkroniserad på denna. Det blev de, jag tror det var DK 1000 som började med synkroniserad etta. De andra gamla 36-erna är inte synkade på ettan. Avgassystemet är original fram till bakre ljuddämparen är en annan ljuddämpare jag har satt dit. Det är ingen original DK-ljuddämpare. Men i övrigt så är det original. Väldigt pigg tycker jag. Ja. Vetar man då i trean och sen. Det kan iväg rätt så bra. Ja. Sen är det frihjul så när man släpper gasen så, här, så rullar den ju bara fritt. Det var ju för att man inte ville ha motorbroms. Då får du inte någon smörja när man motorbromsar. Så därför gjorde man ju frihjul så att motorn kunde gå på tomgång. När man släpper gasen i en utförsbacke eller något sådant. Det jag gillar mest med det här är att du brukar bilen oavsett väder. Ja. Många hade ju inte plockat fram den nu när det regnar. Nej, det kan tänkas. Nej, men den går att tvätta. Det går att tvätta och torka av den, så det är inga problem. Och går den sönder så får man laga den. Det är inte annat. Just det, blinkersen sitter på den sidan. Och det var bra bromsar. Ja. Den radion är ju lite dålig på den. Äldre bilar har ju väldigt dåliga bromsar, men det här tar det ju. Ja, det är ju trumbromsar runt om. Skivbromsar är ju effektiva, men det är ganska stora trummor på bilen, så att bromsarna är ju dimensionerade till bilen. De är ju renoverade med backar och hjulcylindrar och sådant, så att de är ju fräscha och fina. I stadsmiljö är väl kanske inte så där jättesmidigt att köra med den, men så här åka till affären och handla, inga problem. När man stannar så kommer alltid folk fram och undrar vad det är för bil. Som det har jag aldrig sett förut någon. Det är ganska vanligt. De fyra ringarna betyder ju Audi, DKV, Vandeer och Horch. Det var fyra märken som ingick i Åtunion. Och utav alla de där märkena så blev då DKV kvar. Och sen bytte man då när man gjorde om Audi. Då blev fyrcylindrig motor och ny konstruktion. Då fick det heta Audi istället för DKV. Ja, V8 är all ära, men det här ljudet, ja, det vinner. Den här är fin. Ja. Den låter ju som den går mycket fortare än vad den gör. Men topphastigheten på den är 140 km, det gör den. Och det är ju ganska bra för en 60-årsmodell. Men vilken fantastisk bil. Ja, det är kul att du tycker det. Nej, vill jag ha. Ja, och det är ju fler som vill ha en sån. Mm. Men den är inte till salu, så den kommer att vara kvar här hos mig. Bra tag till i alla fall. Men du är väl egentligen ingen DKV-människa heller? Nej, egentligen inte. Jag har ju sysslat med Citroën-bilar i hela mitt liv, så att... Men det var det att den här bilen fattades i DK-samling, och jag tycker denna bilen är så jävla fin, så att alltså modellen, så jag har som sagt sökt en sån i många, många år. Och äntligen hittat och fått tag i en som jag är glad att jag har. Din pappa har ju en massa andra DKV. Ja. Det tycker jag vi ska ta titta på vid ett annat tillfälle. Ja, det kan vi göra. Vi kan rada upp allihopa från DKV 53 till F102, de sista modellerna det finns. Tusen tack för att du tog dig tid. Ja. Och så får vi säga på återseende. Ja, tack själv. Ja. Tack själv. Hej på det. Hej.